Jag har märkt att folk som jag umgås med ofta erbjuder mig. Vi vet ju att jag inte är så socialt kompetent är ett bra ord, men jag får ofta säga erbjudande om hjälp när folk är fulla och sen kommer de inte ihåg det. Och det, ja, då får sorts hjälp. Dödshjälp då? Nej. Vad fan? Det här är en safe place och du bara... Tack för den, nej. Men... Du ser så bedrävlig ut, ska jag skjuta dig? Eller vadå? Oh. Pratar du av egen erfarenhet, Axel? Nej, från Johans erfarenhet. Nej, vad får du för erbjudande om hjälp, Fredrik? Jag är mycket nyfiken. Ja, men som sagt, jag kan ju inte ragga. Jag vet ju inte egentligen hur man gör, om man säger så. Jag har ju aldrig... Balla. Men jag klarar ju inte av främlingar, eller... Men vill du ragga på främlingar om du inte klarar av dem? Vad ska du göra? Bara, jag lyckas. Men det är det också. Jag pratar om det här och liksom... Kanske liksom... Och det är det. Jag har ju fått dem där liksom när vi pratar om. Men liksom... Till exempel hjälp och liksom vara wingman. Och sådana saker. Och det händer typ när de är fulla. Och sen kommer man aldrig ihåg det. Det blir aldrig av någonting med just de grejerna. Men du, Fröjdis. Ja. En enkel fråga. De manliga vänner du har som på fyllan erbjuder sig att vara din wingman när du ska ut och ragga på främlingar som du inte klarar av. Vill du verkligen ha deras hjälp? Men samtidigt, jag vill ju ha hjälpen, men det är ju... Vill du ha en wingman i form av dina fulla kompisar när du är ute och raggar? När du vänder det på det sättet, då skulle jag nog säga nej, men samtidigt... Har du inga tjejkompisar som kan avslöja? Faktiskt är det tjejkompisar som har erbjudit sig att hjälpa mig. De är bättre tjejer att ha som wingman, tror jag. Ja, det tror jag, det vet jag. Nej, det är bra. Nej, men det känns som att de är... Vixelring funkar också. Tung piercing. Eller pistol mot huvudet, kanske. Eller vadå? Kloroform och... Eller om man är ett gäng wingman och väntar i en park. Jag tror vi stoppar det där redan innan Johan säger dem. Det är jättebra vid de tillfällen om de har mjukisbyxor, Fredrik. Det funkar inte när jag lovar allt jag har kostym på. Ja, men du ska vara i en park, inte på krogen. Du ska bara vänta men, tills de andra går hem från krogen. Känner du att du får goda råd utav oss? Nej. Du ändrar råden. Men hur gör du när du raggar då? Det är det jag inte gör, det är det. Men efter två år så tolererar du fulla människor. Men jag kommer på, det funkar, vänners vänner har jag klurat ut hur man funkar när det är främlingar. Ja, det är bara några tabletter och en drink och så är det bara så. Herregud, det löser vi jättelätt. Om vi fyra slår våra kloka huvuden ihop ska vi se att du får ligga på lördag. Blir det bra? Nej, men om vi återgår poängen som jag försökte göra innan vi spårar ur. Som vanligt, men man pratar om grejer när man är full. Mm. Som sen känns som det rinner ut i sanden när man blir nykter. Har jag fel när jag känner? Det är svårt att sålla i fyllesnack, alltså. Det är väldigt svårt. För att det är väldigt mycket som men man bara samtidigt, säger. Jag minns ju allting. Ja. Och på någon nivå tar jag för givet att alla andra också gör det. Ja, men det får du sluta med. Jag märkte att man inte kan göra det. Mm. Men liksom... Det är det jag menar. Det är svårt att veta vad kan man egentligen tänka sig. Att ska jag bara bortse från allt man säger på fyllan? Eller? Alltså det är någon tjej som bara, men kan inte vi träffas på lördag så kan du skicka iväg sms sen och bara tja. Skulle vi träffas på lördag eller var det? Kan du i alla fall kolla. Utan du behöver inte sålla bort det direkt som fyllesnack. Eller också bara stå utanför dörren på lördag och bara tja. Vattenkammat håren. Och batongen, eller? Batongen. En bukett blommor. Ja, det märks att de här två är släkt, faktiskt. Och då, jag ska ha ett gäng wingman. Han ska med tabletter. Du ska ha ett gäng i parken och vänta på. Det roliga är att Axel har mörka hela tiden och sitter och kallar Johan för svin och andra saker. Ja, men han är lika själv. Ja, nu börjar han visa sitt rätta anlete. Ja.
Har du någon bevis? Nej, just det. Jag har ljudbevis.